Ciao. Jag fick renovera min ljuddämpare. Jag vet inte varför skärpan är så jävla konstig. Och då provar jag nya svetsen. Och det är en blandning mellan den nya svetsen och den gamla svetsen. Här är anledningen. Så att, ja. Jag vill köra en stund till med den nya svetsen innan jag ger någon bedömning och visar dem mer hur man kör. Ja, hur man kör vet jag inte, men att jag har kört med. Så då återkommer jag. Tjo!